Nästa är kohonen x plus 4 är lika med 12, har roten 8. Varför det? 8 plus roten betyder lösning. Den här roten betyder lösning. Så om vi tänker på x är 8, 8 plus 4 är ju 12. Vi skulle göra liknande, till exempel. Jag kan ge en eller två exempel kanske. X minus 3 är lika med negativ 2, till exempel. Eller 2x är lika med 2, till exempel. Det är redan x är lika med 1. Därför om man löser den så x är lika med 1. Det räcker där, exempel. B, som vi har 2x, addera med 5 till exempel. Då måste jag ha 25 här. Därför om jag sätter båda led med 5 så får jag 2x är lika med 20. Så får jag x är lika med 10 då. Okej? Vi ser C nu då. C. Eller kanske det går bra också så här. X genom... nej, ni är inte där än. Så jag vill inte ge med nämnaren. Ni är inte där än. Så 4x är lika med 40 till exempel. Eller 4x sätter jag med 10 är lika med 30 till exempel. Båda den här har x är lika med 10. Okej, C. Så har vi börjar med det enklaste. X minus 5. Eller plus 5 är lika med 0. Det enklaste. Så 3x plus 5 är lika med negativ 10 till exempel. Därför om jag löser den här så får jag negativ 5 som är x. Jag gav redan två stycken. Då det räcker.